Ja, The Money Lodge, Zanzibar. Jag står nu i vårt lilla hus och tittar ut. Så här ser det ut. Här ska vi bo 3 nätter, ska nog gå bra. Vi har bott i pärlkällare och tält förut, ska ett riktigt hus gå bra. Vad säger du om standarden? Tycker det är bra. Det är i en liten by. Vi har egen toalett och dusch. Och varsin säng. Och en kudde var. Och ett pass. Och ett pass. Och en passpåse med alla grejer. Inspektera toalettutrymmet också. Då vi inte glömmer något i denna genomgång. Ja, så här kan man bo på Zanzibar.